Oh ja, rappassen, jag var liten pojke. Idag jag vaknar med tjockaste febern, 39 grader men inga problem. Miau! Men sen jag hittar värsta festen, eller egentligen för festen, så det blev sån här sidorekordell 7,0. Oj oj oj, jag dricker sån här. Och det var gott, yeah. Sen jag åkte till Robin Olsson och han blev jättefull. Vi ville inte bada för det var jättekallt. Och sen jag skulle på till Eslöv och Berga och fest och grejer. Men jag missade tåget och grejer och blev full. Och sen jag... Nej! Men ja. Det blev tungt! Såna bit och grejer. Yeah. Oh yeah.